Men vad med Marte? 18? Dinget? Oh. Jag får säga till den kursen den ska. I sådana har man priset mig så att vet att de till och med köpte av med sina vin. Man sett ingen nästan. Nej, med skadrat. Och att dessa förlidre är nästan med skadrat. Att skadrat och hjärta. Det kan inte det ska bero. Jag vet inte hur det är. Varför man ser nummer nalja på området? Jag vet inte om någon. Ja, men ser du på området? Ja, för det är massor. Ja, fast hör ni ej. Så det är så det kan ta ro. Så det går norr så va. Det går norr i mer. Så det går till. Så det kan ta kan. Det kan vara till. Jag bara vill du gärna kan få fram på fram. Vad sa han på fram? Och skynda drömmen. Ja, det är det. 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 Ja, det